Här i Catena Arena är förberedelserna i full gång inför Rögles match mot Brynäs ikväll. Rögle jagar femte raka segern i SHL efter seger mot Malmö med 2-0 i tisdags. I den matchen så fick Erik Andersson hoppa in och spela från start efter att Dennis Everberg lämnat ett sent återbud. Andersson har varit utanför laget ett par matcher men fick alltså vara med senast, och så här säger han om att få chansen igen. Det är roligt. Det kändes bra i tisdag, så det är bara att bygga vidare på det idag. Brynäs senast, när ni mötte dem så hade ni svårt att göra mål på den försvarsmuren. Hur ska ni lyckas med det idag? Nej, men det är bara att fortsätta spela så som vi gjort de senaste matcherna. Där vi skapar mycket och fortsätta ta pucken till mål, så ska det nog bli bra. För motståndet ikväll står alltså Brynäs, ett Brynäs som Rögle hade problem med uppe i Gävle när lagen möttes för några veckor sedan. Rögle sköt 43 skott men lyckades bara göra ett mål mot Samuel Ersson och Brynäs försvaret. Kan det ändras ikväll? Det återstår att se. Matchen börjar klockan 19.00. Ni följer den på C More och i våra sociala kanaler.